Jag gjorde en utmaning på YouTube där jag äter 5 bananer på fucking 20 sekunder. Alltså det är helt sjukt. Jag äter som en fucking apa. Jag är ingen apa, men jag äter som en fucking Tjena folket, välkomna till en annan utmaning video. Idag jag ska äta 5 bananer på bara 20 sekunder. Det här utmaningen är sjukaste utmaningen jag har gjort i mitt liv. Jag lovar. Nu kör vi. Alltså, man kan inte äta banan utan mjölk. Det här är sjukt om man gör det här. Man måste alltid dricka med mjölk. Okej? Så här. Kör vi! Kör vi! Färdig. Nu är det bara en kvar, men jag behöver lite mjölk. Alltså, folk dricker öl och jag bara dricker mjölk. Ska jag äta den? Nej, jag ska spara den. Jag vill inte äta den, jag orkar inte mer. Jag bär. Alltså. Bär. Jag lovar, jag orkar inte mer. Jag orkar inte mer.